Vår tillvaro blir allt mer uppkopplad. Vi konsumerar mer information och saker runt omkring oss blir uppkopplade och interagerar med varandra. Vi står inför en värld där inom en snar framtid kommer att finnas mångdubbelt fler uppkopplade saker än vad det finns människor på planeten jorden. Sakernas internet, eller Internet of Things, är just detta. Saker med uppkoppling till internet. Sakernas internet har stora möjligheter och för med sig bekväma lösningar. I smarta hem gjuts sensorer in i väggarna för att kunna styra inomhusklimatet. Med armband och klockor som mäter kroppens fysiska aktivitet kommer inomhusklimatet att kunna styras utefter humör, puls och stressnivå. Och vid bilköer och trafikstockningar kan bilarna kommunicera med varandra och dirigera om trafiken så att den flyter bättre. Kylskåpet kan beställa mat när det är dags och föreslå vad du ska laga av ingredienserna. Sjukundersökningar med smarta stetoskop och termometrar hemma underlättar sjukvårdsupplysning och diagnosställande. Möjligheterna är oändliga. Men en del problem finns också som måste lösas. Hur ska saker från olika tillverkare kunna prata med och förstå varandra? Hur konfigurerar man någonting utan display eller tangentbord så att endast de som ska kunna prata med varandra sen gör det? Och hur påverkas den personliga integriteten? Och hur gör man tekniken så pass lättanvänd att man inte behöver vara expert för att använda den? Det här är frågor som måste besvaras och som forskare arbetar aktivt med över hela världen, Uppsala universitet inkluderat. Här i Uppsala forskas det bland annat på design av olika typer av sensorer och programvaran som styr dem, säkerhetsaspekter och hur man ska utforma enheter för att göra dem användarvänliga, så att vi i framtiden kan få effektiv och samtidigt lättanvänd teknik som hanterar just din data på ett säkert sätt.